Hej. Får jag be om en snabb signatur bara för delfinerna? Här bara. Kan du skriva? Vad är det för något? Rädda delfinerna. Hä? Delfinerna. Delfinerna. Ja, delfinerna. Ja. Du gillar väl delfiner? Ja. Ja. Och så har vi också här har vi döda räkorna. Vad för något? Döda räkorna. Oh ja, det är med delfiner då etterhvert. Ja, för du vet, om delfinerna ska kunna överleva så måste de ha räkigt. Ja, de måste ha plats. Man kan inte tro det för en räka är så liten, men den tar en otrolig plats. Men vi har ju inte delfiner till exempel i Oslofjorden. Nej. Nej, men det är inte räkor där heller. Nej, så vi döda räkorna. Ja, en liten jävel där för räkorna ska bort. Ja, de ska dö. De ska dö allihop. Stort tack. Var det hyggligt? Väldigt bra. Det här behöver vi. Ja. Vi gör det här tillsammans. Ja, vi.